lampa. Hittar du något eller? Nej, inte ett skit. Du kollar i burken online istället. Tak. Lampa. Markslöjd har du det. Kolla Ja. den sidan. Den ska vi ha. Den är alldeles för dyr. Kanske har en plan. Skål älskling. Det gjorde vi bra. Ja, verkligen. Markslöjd! Vi är att kämpa för!